Genom att vara så tröttnar man förr eller senare. Det finns några som aldrig tröttnar. En av dem är det dags att uppmärksamma nu. Jag hoppas att han är här någonstans i arenan. Vi pratar naturligtvis om Jan-Henrik Lund. Här har vi Jan-Henrik. Här är han. En applåd. Vi har för att hedra dig och för dina insatser inom svensk basket så ber vi Lena Jankansi, generalsekreterare i svensk basket och ordförande för Basketbollförbundet, Hans von Otman, att komma hit och överlämna en liten gåva. Och nu är det så här att jag läser in till. Det är nämligen så här att det är inte bara så att det är födelsedag för Jan-Henrik. Och inte bara så att du fått den högsta utmärkelsen man kan få inom Svenska Basketbollförbundet. Utan det är också Jan-Henrik Lunds namn bestämt att med Jan-Henriks goda minne att idag går startskottet för en basketfond som ska uppmärksamma dels Jan-Henriks långa ledargärning, men också att utdela stipendier till förtjänta ledare, spelare, funktionärer och andra aktiva inom basketsporten här i Uppland. Och den fonden, den startar alltså nu. Och i den bilaga som finns här ute så finns det bankgironummer. Du får gärna stötta med pengar till den fonden. Och varje år kommer vi dela ut priset från och med nu här i Uppsala. En stor applåd för Jan-Henrik.